Fredagar betyder fredagsfys. Så jag funderar just nu på om inte kanske fredagsfys ska få byta namn för 2019. För på sätt och vis tycker jag att fredagsfys är jättebra, på sätt och vis, eller på andra sätt och vis tycker jag kanske inte är så bra. Och jag vill även med fredagsfys byta lite utseende framöver för att hjälpa dig att bättre förstå vad det är vi gör och bättre hur det kan påverka golfsvingen och på så vis hjälpa oss att bättre förstå vad det är vi behöver göra som individer. Och därför tycker jag det var viktigt att börja med kanske den mest naturliga delen av alltihop att snacka lite mer om uppvärmning. Så nu ser det ganska mulet och disigt här ute just nu och jag hoppas väl att det blir bättre under dagen, men det brukar vara här ute. Jag har spelat in några tidigare videos, den platsen jag gillar absolut bäst. Men du får nöja dig med mitt vardagsrum idag, tänkte jag. I alla fall, vi pratar uppvärmning, vi pratar golf och allt det här. Jag träffar på golfbanan här och när jag är hemma i Sverige och jobbar massor av golfare som, när jag nämner uppvärmning, när vi ens kommer in på uppvärmning lite grann, så börjar vi skratta och säga, ja men vi är uppvärmda efter 3, 4, 5, 6 hål, alla de här delarna. Och det tycker jag är fascinerande på så många olika sätt. Vi kan naturligtvis alltid diskutera, vad är det jag vill göra, vad är det jag behöver göra, alla de här delarna. Men jag tror inte det är någon hemlighet för någon att det blir bättre om vi värmer upp. Det första jag vill ta i hela den delen är att i golf har vi en viss bild av att uppvärmning många gånger blir att slå bollar för att slå bollar. När jag pratar uppvärmning, jag pratar snarare om att värma upp det här med att värma upp det här. Alltså jag måste se till att kroppen fungerar och är igång innan det är att jag börjar svinga golfklubban. I min värld är det betydligt viktigare att det här fungerar än att det här fungerar innan det är att jag går ut och spelar. För golfsvingen kan vara så beroende av så många olika saker. Det finns så mycket med golfsvingen som kommer att påverkas av daglig form, av lägen att hamna i och alla de här delarna. Det jag däremot kan påverka är att min kropp varje gång jag går ut och spelar är så lik sig själv som vanligt. Alltså att om jag går ut och spelar imorgon, om jag går ut och spelar om en vecka, så kan jag försöka göra det bästa jag kan för att få kroppen att kännas ungefär likadan. Golfsvingen däremot kan vara väldigt beroende på en massa olika aspekter, speciellt när jag kommer ut på banan och som sagt olika lägen, olika väder, alla de här delarna. Men för många av oss har vi en golfsving som funkar, och de här att slå bollar, absolut kan jag hinna med det också hur bra som helst. Men jag skulle ändå alltid vilja säga att uppvärmning trots allt det är betydligt viktigare. Och vi kan prata om allting, vi kan prata om varför, vi kan prata om att det finns en massa skador vi kan undvika, vi kan prata om att det får en positiv effekt i vad vi kan göra med våran fysiska kapacitet och därigenom också våran teknik. Och vi kan naturligtvis prata om det jag tänkte rikta in uppvärmningen på den här gången. I vanlig ordning finns det ganska mycket forskning om golf, och faktum är att just uppvärmningen verkar vara någonting som läggs en hel del energi vid just nu, vilket jag tycker är riktigt, riktigt härligt. Det finns flera olika studier idag som visar på att uppvärmning för golfare ger en extremt tydlig effekt när det gäller svinghastighet och slaglängd. Och det är ingen hemlighet att de flesta golfare jag träffar, mig själv inkluderad, vill svinga klubban snabbare och vill slå längre. Och faktum är att forskningen är ganska tydlig med att bara av att göra ett dynamiskt uppvärmningspass, det vill säga rörelser där jag hela tiden är i rörelse, inte bara stå och stretcha statiskt, ger mig en effekt som kan vara upp till 10% högre svinghastighet bara under den dagen direkt. Alltså, jag gör en uppvärmning på ett par minuter och det ger mig 10% ökning i svinghastighet. Det är en rätt stor förbättring bara av vad jag gör dessförinnan. Eller snarare innan jag går ut och spelar. Nummer två är att vi kan se en ännu större ökning långsiktigt om vi är kontinuerliga med vår uppvärmning. Det vill säga att om jag värmer upp inför varje träningspass, inför varje runda, men det är klart, då får jag en massa långsiktiga positiva effekter också. Och de långsiktiga positiva effekterna kan göra en stor del för oss i det långa loppet, som sagt. Och där ser vi ökningar allt mellan 10% upp till och med 20% av vissa golfare. Speciellt på amatörnivå verkar det finnas ännu mer att ta av än vad det gör för de här absoluta elitspelarna, vilket jag tycker är väldigt, väldigt häftigt. Så faktum är att det som vi kanske många gånger fnyser åt och skrattar lite åt kan vara det absolut enklaste sättet för någon att öka sin svinghastighet utan att behöva bry sig om det svingtekniska, utan att behöva göra någonting annat. För där är forskningen väldigt, väldigt tydlig. En dynamisk uppvärmning inför en runda eller inför ett träningspass får en extremt påtaglig förändring i svinghastighet. Och det har jag sett själv många, många gånger, både när det gäller min egen svinghastighet men även spelare jag arbetar med.
Och det tror du själv kan känna igen känslan. De här första svingarna när du har sprungit ifrån bilen upp till första 10, de känns inte speciellt kraftfulla, de känns inte speciellt bra. Och bara få kroppen att kännas bättre och må bättre gör en extremt stor förändring i vad du sen kan göra med din golfsving. Och förstår vi det här, förstår vi hur viktig uppvärmningen är, så tror jag också att vi kan få det lättare att göra en sådan. Alltså, om vi inte riktigt kan tänka oss mer att okej, det kanske känns lite bättre i kroppen. Eller ja, skador, är jag inte skadad idag, men då kanske det känns lite jobbigt att, jag menar, jag ska inte skada mig, varför ska jag värma upp? Och så vidare. Men, vet vi om att det finns en jättestor aspekt att ta hänsyn till när det gäller svinghastighet? Återigen, jag är rätt säker på att du som tittar på det här vill svinga klubban lite snabbare, slå lite längre. Och kort och gott, är det här en hemlighet? Det kanske inte är en hemlighet längre, men det är någonting som vi, de flesta av oss inte utnyttjar. Så faktum är, skulle jag säga, gör inte du en uppvärmning för ditt träningspass eller för ditt träningspass eller din golfrunda eller din golfträning, så kommer du tappa svinghastighet. Du har mer svinghastighet att hämta bara på en så enkel sak. Och det är en av delarna vi kommer gå igenom under den nya varianten av fredagsfys under 2019. Vissa delar kommer ha att göra med vad du behöver för vissa aspekter av golfsvingen rent tekniskt. Vissa delar kommer att göra med uppvärmning, mer specifikt kan vi kanske kalla det. Och också naturligtvis övningar som helt enkelt hjälper golfspelet bara rent generellt. Och faktum är att när vi ändå är inne på den delen, när jag pratar uppvärmning just nu och den forskning som har gjorts, har det varit helt och hållet på generella rörelser. Det har inte varit specifikt anpassat för varje individ, utan det har funnits ett program eller ett par olika program som bygger på dynamiska rörelser, det vill säga att vi rör oss hela tiden. Och därifrån har de helt enkelt hittat en stor korrelation mellan uppvärmning och svinghastighetsresultat. Någonting som vi kan dessutom lägga inom parentes, färre skador och alla sådana här saker, vilket också är en positiv grej i min värld i alla fall. Så det finns jättemycket att tjäna på de dynamiska delarna, de dynamiska uppvärmningarna, och de behöver oftast inte ta särskilt mycket tid om vi bara vet vad det är vi vill göra. Två saker du redan nu är intresserad av att helt enkelt få en lite bättre koll på: en dynamisk uppvärmning som jag själv använder varje gång jag både tränar, spelar och tränar golf. Den hittar du inom Golf Fitness Sverige i den gruppen. Jag länkar den här under. Mycket av det kommer komma ut som en del av fredagsfys under det här året om du vill vänta på det. Annars hittar du allting redan nu i Golf Fitness Sverige-gruppen, vilket är ett helt fantastiskt ställe för dig som vill ge dig själv de bästa möjligheterna att utvecklas. Men oavsett vad det är vi gör, oavsett hur specifika vi blir, uppvärmningen ger resultat i svinghastighet och mycket mer än så behöver vi ju inte veta, tycker jag. Så ta hänsyn till att kroppen är ett vapen, någonting vi verkligen kan använda för att skapa svinghastighet, för att må bättre, alla de här delarna. Dynamisk uppvärmning inför varje pass, ett par minuter, det behöver inte vara mycket mer. Min är ungefär 3-4 minuter varje gång, gör en enorm skillnad på det passet och för framtiden, någonting jag tror att alla golfare vill ha och någonting jag redan nu kan garantera dig, vilket är ganska kul att kunna säga, för det är mycket som vi inte riktigt kan göra det med. Håll koll på din uppvärmning, se till att du gör den, se till att hålla den dynamisk och se fram emot flera avsnitt av fredagsfys med lite mer utbildning blandat med lite mer rörelse under 2019. Och se fram emot nya avsnitt av det här med lite mer rörelse, med lite mer kunskap under 2019. Har du några frågor eller funderingar, lämna en kommentar här under. Så länge för tack så mycket för att du har tittat. Lycka till med träningen och kör då.